Försvara! En över en under. Så ja. Håll hakan inne. Håll hakan inne. Det är han som blir trött nu. Linus! Jag kan inte klättra med den. Så ja. Så att ankaret direkt. Ankaret direkt. Så ja. Håll. Du har för lite press nu. Du har mycket mer press nu. Låt han inte passera nu. Pannan i golvet. Dra in. Kom igen Linus, gå! Bra. Oj, shit. Lägg det inte. Linus. Pressa. Takimora. Kom in med hakan. Linus, Takimora. In med hakan. Där ja. Hål. Ner med höften. Ja. Du kan inte ställa sig upp. Gud in. Försvara med båda armarna in i hakan. Båda armarna. Okej, ta topp och sko. Passera då. Okej. Ner med axeln. Ring ner hans axlar. Tight halvgård. Hans axlar i mattan, Linus. Hans axlar i mattan. Linus, lägg tight på honom. Hans axlar ska vara i mattan, Linus. Måste jag riktigt taja trädgården? Exakt bra. Upp i taket, Linus. Ställ upp i taket. Nu är det Gordon Nick. Så ja. Tajta till den gården. Dra ner askorna. Vrid över kroppen. Kom här upp med benen. En gång till. Linus, kom här upp med benen. Simma in igen. Så vrid över kroppen. Mot armbågen. Linus, kom här upp med benen. Låta inte gården bli fel. Press in armbågen. Så, crunch. Titta uppåt. Igen. Använd den för att gå på terrängen nästa gång. Där, nu har du terrängen. Koppla den på. Högerarmen. Gå tillbaka till förra gången. Där, exakt. Hör den där. Kom här och dra benen. Och pressa. Dra ner hans huvud bara. Dra hans huvud så tappar han. Bara huvudet så tappar han. Yes! Där, ja. Det är lite vilda som sjuka tycker. Nej. Bra Linus. Som sann fotbollshuligan. Jättebra. Jag var sällan. Är du säker? Det är inte lite tidigt för jag är så fan nöjd. Jag blir nöjd ibland.